De har moderniserat den här hissen också. Våning 3. Våning 3. Jag vet om att den här har varit moderniserad, men jag har så mycket med Toronto-filmerna så att jag inte tagit någon film på den ännu. Entrévåning. Kom, titta på den här knapppanelen. Den är lik den på 38A och 32B. Jag tror 32B har en annan stoppknapp, men annars är det den samma. Den här våningsvisan är visserligen ny, den nya modellen. Jag tycker den sitter bättre till här än här uppe. Dessutom så såg jag en gång tidigare att den här hissen har en sån här funktion att den släcker ner lampan när den inte är i användning. Och det är ju bra.
där de inte tagit bort. Här är lite information om fotocellerna. Svenska. Engelska. Bra att jag borde på svenska och engelska. DMG heter de knapparna. Den S3 här på den här gissen. Jag tycker faktiskt att den här moderniseringen är den bästa hittills på Åsbergsgatan. Den går väldigt mjukt och fint. That's it.